där flygelbygden. Hej, hey, Lill Liran. Hej, Fågeln heter jag. Välkommen. Tack. Dags att sätta oss i bilen då lite. Ja, bra. Ja. Då åker vi. Då är det dags att spela biljard då. Ja, det ska bli intressant. Ja, Jimmy och jag ojade oss över det. Vi har inte spelat biljard på 30 år någon av oss. Ja, det var ganska många år sedan jag spelade också. Ja. Är det någonting som ni känner, som ni brukar gå på just hockey här uppe och så? Ja, titta inte på mig. Nej, nej. Ingen av er. Inte direkt. Jag brukar, man märker av det för att det är väldigt kul på Mönesväg när man spelat hemmamatcher. Mm. Och sådär. Och sen så får heja man väl lite sådär av. Lite av pliktkänsla. Mm. Jag tror att idrotten har mycket att lära också för att bli en ordentlig publiksport. Jag kommer ihåg någon gång, men detta var ju mitt på 90-talet, var jag i USA och tittade på en basketmatch. Och det är någonting helt annat än vad basket är här i Sverige. Alltså det är enorm action och folk lever med och sådär. Så, och då, om, det är klart, då hade man de här, vad heter det, sådana här skyltarna och sånt där. Det finns väl i Sverige nu också, men det finns säkert oerhört mycket att göra för att göra sporten publikvänlig. Och jag tror inte riktigt att fotbollen har hängt med där. Vart skulle du resa nu i sommar? Hawaii. Hawaii? Ja, jag ska göra det en gång i livet. Jag har varit så här nära att åka till Hawaii några gånger, men det har aldrig blivit av. De flesta länder har man ju inte varit i. Det brukar vara så. Ja. Världen är ganska stor. Ja, jag har en kollega som är uppåt 70 år nu. Han är pensionerad sedan några år. Han är gett sig 17 på åka till alla världens länder. Jag tror han har sådär 3-4 länder kvar numera. Så han är på god väg. Ja, det finns ju en sån här klubb för de som har varit i alla länder. Ja, jag tror det. Ja, det gör det. Så det är lite jobbigt när det är så fort upp sådana på mitt land. Ja, precis. Gärna Sydsudan och sådär. Då var det framme och ska spela igång. Vad bra. Ska vi se om jag träffar bollen här då. Det gick inte så bra. Jag rörde sig lite i alla fall. Mm. Jimmy, vi hoppas på dig nu. Men Torgny, om du skulle prata lite om skolan här i Växjö. Ja. Hur känner du att den fungerar idag? Och hur skulle du vilja att den fungerade? Jag tror att det finns många bilder av skolan. Jag är ju då styrelseordförande i VÖFAB som äger nästan alla skolor här i kommunen. Mm. Går man och pratar med studenterna så tycker jag att det verkar, ja, många nöjda och sådär. Men det är inte den bilden som ges i media, utan där ser man ju att det finns en del problem som beskrivs då till exempel när det gäller Lammhultsskolan. Mm. Det är bättre att gå mina bråsbarn där och de säger att det fungerar bra och fint och sådär. Och att det framförallt är en klass där det är problem. Men det finns en medial bild och en annan bild som jag tycker man får när man går ut på skolan. Hur skulle ni vilja göra? Jag menar, den bilden som folk har är ju ändå den bilden folk har? Ja, vi vill ju då framförallt minska gruppstorlekarna i förskolan. Det har nog blivit ganska stort under senare tid. Och sen så är det nog så att man kan diskutera hur skolorna ska organiseras. Till exempel, det här är också att Sverige kyrkan, men det är ju möjligt att vi har lite väl många skolor i Växjö kommun. Framförallt på landsbygden. Jag kommer själv från Uppvidinge kommun och där la man ju ner de här byskolorna redan på 60-talet. Men här har man då bevarat dem och det gör ju att man ibland har ganska små skolenheter. Mm. Och jag tror att för att pedagogiken ska fungera så behöver man nog ha klasser på i alla fall 20 elever. Mm. Förskolan ska nog vara betydligt mindre grupper, tror jag. Om alla ska känna sig sedda och så. Mm. Jag tror det ligger mycket i det du sa först, att det finns en medial bild och sen så finns det den bilden som lärare och föräldrar själva har, som är
tror jag, lite mer positiv. Men det har ju hänt väldigt mycket. Alltså, det har ju varit en tuff period för skolan med mycket förändringar och sådär. Man har ju gjort ett skifte, tycker jag, i synen på skolan, att den ska vara den ska vara liksom klasslyftande på något sätt. Att man ska kunna göra en klassresa genom studier i skolan och sådär. Att det har blivit ett skifte till en kunskapssyn där man värderar kunskap på ett annat sätt. Att man har kommit bort lite från det här att det ska vara maximal valfrihet av kurser där man kan läsa ämnen som kanske inte riktigt hör hemma i skolan egentligen. Framförallt i gymnasieskolan var det ju så att det var väldigt mycket valbara kurser som var ganska populistiska för att de var billiga och tacksamma och var enkelt för elever att plocka poäng. Och där har man skiftat bort nu och lagt till meritvärden på de tunga ämnena som man kan läsa matematik och språk och historia och sådana saker som är mer klassiska ämnen som också har gjort att fler har valt att läsa de ämnena just för att man får de här extra poängen då, i meritpoäng. Men ni känner att ni är på väg att nå den kunskapsskola som ni har försökt bygga då, där alla får chans? Det viktigaste är ju egentligen att alla får möjligheten att få en chans. Och dessutom ska man ofta få en andra chans och en tredje chans också. Och där kom ju till exempel vuxenutbildningen in. För det är ju viktigt alltså att människor faktiskt utbildar sig. Det vi ser och det som har hänt under min livstid, det är ju att när jag gick ut nian mitt på 70-talet, då fick folk jobb direkt efter examen. De kunde börja jobba på Elitfönster i Majlenhovna, dagen därpå eller på sjukstugan. Men den arbetsmarknaden finns inte längre. Idag måste man utbilda sig för att komma in. Är det min tur nu? Mm. Ja, det här var inte lätt. Hur gör man det här? Men det går ju knappast att prata om skola utan att komma in på jobb och så där. Tycker ni att det finns rätta förutsättningar här i kommunen för att utbilda sig och sen få jobb inom samma kommun? Ja, det gick inte så bra. Ja, det tycker jag nog. Växjö är ju en ganska stor arbetsmarknad. Det finns i Växjö en möjlighet att man kan plugga avancerade akademiska studier och sen kunna stanna kvar. Alltså det finns en arbetsmarknad för välutbildade i Växjö. Och det är ju förslag som har fått mycket kritik. Så där, att man pratar om ungdomslöner till exempel. Och man pratar om instegsjobb och nystartsjobb och sådana saker. Och det har ju inte alltid varit de mest rosade åtgärderna. Så det är ju viktigt att värdera dem, tycker jag, utifrån vad man har för syfte med dem på något sätt. Alltså det är ju klart att om du är 17 år eller 18 år och hoppat av gymnasiet så är du kanske inte den mest attraktiva på arbetsmarknaden sett till kunskap. Men skulle en arbetsgivare kunna anställa dig till lite förmånligare eller bättre kostnad, att man får sänka sin lön under upplärningsperioden på något sätt, så skulle ju det skulle ju bli den här andra chansen som Torgny pratade om, att man kan ändå komma in och man kanske tjänar lite mindre de första 4 åren då, eller 5 åren eller vad det blir, men värdera den minskade lönen då gentemot chansen du fick, att du fick en möjlighet att komma in och i pensionskuvertet sen när du fyller 65 eller 70 eller när vi nu ska gå i pension, gentemot att du får en lägre lön i 5 år som 17-18-åring och vad det sen ger när du faktiskt har haft ett arbete då, vad det ger i pensionskuvertet i andra änden. Så att det är inte... Jag kan förstå att man som 18-åring känner sig orättvist behandlad för att man får lägre lön, men då får man ta ett steg tillbaka, tycker jag. Man måste värdera hela bilden då, hela bilden av sin egen privatekonomi, för att ett jobb gör väldigt mycket. Alltså det är inte bara i plånboken, utan det är mycket för den personliga utvecklingen och självkänsla och sådana saker.
Men en av våra jättefråga är ju också omsorgen. Ja. Ha! Sådär. Nu är jag på G, det känner jag. Då får jag spela till. En gång till. Ja. Vad är det ni skulle vilja ändra? Om ni skulle vilja ändra någonting här i Växjö just vad det gäller omsorg? Vi kan prata barnomsorg till exempel. Att man ska kunna få plats i sitt närområde. Och att man har lagom stora grupper. Därför att det, alltså, dagisen finns ju inte längre, utan det är ju en pedagogisk verksamhetsform. Och då det kräver ju lite extra när det är så små barn. Och då är ju gruppstorleken betydelsefull. Därför att alla barnen ska få sin del av uppmärksamheten. Mm. Det handlar ju inte bara om att man ska att barnen ska få utbildning och sådär. Det handlar ju också om att upptäcka de barnen som behöver lite extra. Mm. Därför att är det någonting som betyder någonting när det gäller stöd för barn som kan ha svårt att läsa och svårt att skriva eller kan ha andra problem. Men det är ju framförallt att man upptäcker dem tidigt, och det kan du ju bara göra om du har rimligt stora grupper. Det är ju enda sättet. Det är ju så att barnomsorgsfrågan har ju varit infekterad sedan slutet av 60-talet. Det beror ju på att vi har haft en kraftig urbanisering i Sverige. Folk har flyttat till tätorter och det har blivit brist på barnomsorgsplatser. Och sen är det en massa protester mot det. Men det är ju naturligtvis så att det måste man ju bygga i fatt. Och det gäller i högsta grad Växjö som har en befolkningsökning på 1500 om året. Mm. Så det är ju bara att bygga förskolor så det knakar. Det är du nu. Ja, jag tänkte på sådär. Sen det finns ju även äldreomsorgen här i Växjö. Ja, min mamma bor på särskilt boende, men hon bor i Uppvidinge kommun. Men alltså jag måste säga att likadant de här mediala bilderna av äldreomsorgen stämmer ju inte överens med de bilder jag har som anhörig av omsorgen. Jag tycker att det verkar vara ganska mycket svartmålning i... Jag flyttar ut den här lite bara. Ja, det går bra. I Sveriges Television och Sveriges Radio. Och det är jättebra att man uppmärksammar missförhållanden i omsorgen. Men man måste också ge en rättvisande bild. De allra flesta har det nog ganska hyfsat. Den viktigaste, alltså den ideologiska utgångspunkten är ju att gamla och även svårt sjuka människor är ju fortfarande vuxna, myndiga personer och förtjänar att behandlas som myndiga. Så att de har rätt att välja var de vill bo någonstans. Och de ska ha rätt att välja vem de vill släppa in över tröskeln och sådär. Alltså, har man inget förtroende för den kommunala hemtjänsten exempelvis, så ska man ha rätt att välja någon annan som kommer in då. Alltså det är ju ändå det är ens hem, ens allra närmaste. Liksom. Och det är självklart att man har rätt att välja vem man vill släppa in i sitt hem. Liksom. Men ni får gärna sammanfatta liksom vad ni har för tankar kring liksom lite snabbt där med... Jag tror att vi i allmänhet tycker att det är bra att Växjö växer. Växjö får gärna bli en kommun med 100 000 invånare. Och det är viktigt att bygga ut infrastrukturen, fler bostäder, bättre gatunät, bättre kommunikationer, även kollektiva kommunikationer. Det är viktigt att vi bygger och renoverar alla skolor. Vi måste ha en fungerande omsorg även i framtiden, och det innebär att vi måste satsa, tror jag, mer på seniorboende här i Växjö. Dessutom så tror jag att det är viktigt att vad hade jag nu igen? Ja, förlåt, jag avbröt. Att vi drar åt samma håll och att man inte hakar upp sig när det gäller detaljplanefrågor så nära på massa detaljer, utan att man verkligen vågar bejaka en utveckling. Nu var vi klar. Så! Ja, visa då. Det var nästan lite kul faktiskt. Ja. Man bor bara över oftare. Ja, det är det.
kommer vi till de här härliga mer ideologiska frågorna och mer rent vad Folkpartiet står för, inte bara lokalt, utan det är ju så att på många sätt kan man ju faktiskt uppleva Folkpartiet som ganska kontroversiellt i många frågor i jämförelse med andra partier. Ja, låt höra. Tänkte på min tanke så här, eller som vi tittat på en del i hela redaktionen där, det var just inställningen till NATO. Folkpartiet är ju en av de som är mest positiva till NATO. Ja, det kan stämma. Jag tror Folkpartiet är det enda partiet som är uttalat positivt. Och det är ju ändå, när man tittar på opinionsundersökningar så, där, så är ju svenskarna rent generellt ganska mycket emot NATO. Jag tror jag sa förut att Folkpartiet går ofta för opinionen, några decennier. Mm. För att senare kommer vi säkert att gå med, men frågan är om jag får uppleva det. Men ni som är yngre får säkert göra. Mm. Vad tror ni skulle, vad skulle vara bra för Sverige att gå med i NATO? Jag tror att vi har inte riktigt de resurserna. Om man ska upprätthålla ett effektivt försvar, alltså som är reellt effektivt, så har ju inte Sverige de resurserna riktigt. Och det är många andra NATO-länder som resonerat likadant, Baltikum till exempel, att man har inte resurser själv att kunna försvara sig. Däremot tillsammans många länder har man ju, då får man ju alltså väldigt stora resurser. Om Sverige går med i NATO och bidrar med de resurser vi har, så får vi ju också del av alla andras resurser också. Och det skulle ju vara väldigt, det skulle ju stärka Sveriges försvar med, alltså, många gånger. Vilka skulle man kunna säga då är de största fienderna? För att anledningen att gå med i NATO är ju faktiskt att det finns någonting att försvara sig mot. Jag tror att man måste se hotbilden mycket bredare än vad man gjorde under kalla kriget. Jag tillhör ju den generationen som har gjort lumpen under kalla kriget. Och fienden framryck österifrån, så var stridsledare och sen så sköt vi lite österut. Sådär, va? Idag så är det ju så att hoten är ju inte bara militär idag, utan det är ju lika mycket organiserad brottslighet, terrorism och liknande. Och det är naturligtvis bra ju fler länder som vill gå med i de här försvarsorganisationerna som NATO. Dessutom är det ju på det sättet att om Sverige ska kunna överhuvudtaget upprätthålla en fungerande försvar, så måste vi ha en försvarsindustri som kan hävda sig, och då så måste vi kunna sälja vapen. Och det underlättar ju om man gör det inom NATO, tror jag. Men är inte risket om Sverige fortsätter exportera mycket vapen att de faktiskt hamnar i fel händer? Jo. Hur ska man garantera att... Det kan man inte hantera, utan det gäller ju att visa gott omdöme. Och jag tycker det är oerhört allvarligt att man exporterar vapen till icke-demokratiska länder. Jag tycker inte det är så lysande. Jag tycker man ska avhålla sig från det. Det var en opinionsmätning, tror jag, igår i text-tv såg jag, där svenska folket inte ville exportera till de här diktaturerna runt om i världen. Och det är väl en god princip, så jag gärna ställer mig bakom. Men jag tror att det är som, man måste ha någon slags här är gränsen. Liksom. Vilka länder skulle vara okej att exportera till då? Några exempel till exempel. Tyskland vore alldeles utmärkt. Så jag har inga problem. Så mest inom EU då egentligen? Ja, alla välutvecklade demokratier. Inga problem. Exporteras vi också. Ja, för det är ju också en... Det är också när man läser... Jag var ju tvungen att läsa på lite om Folkpartiets partiideologiska, vad de här ATÖ lite grann som finns på Folkpartiet. Och då är det ju också det här, och det har ju med jobb och så vidare att göra. Det är ju frihandelsavtal som Folkpartiet ställer sig väldigt positivt. Framförallt mellan USA då och Europa. Men det har, alltså, egentligen har ju Folkpartiet uppstått som en förbund av frihandlare från allra första början. Och de första konflikterna i svenska riksdagen, det var mellan protektionister som alltså var högern och som nu är moderater, och liberaler som alltså var frihandlare. Så det är ingen ny fråga, den blossade upp redan på 1890-talet. Och då var det ju så att konservativa, de varnade ju för det ukrainska fläsket och så där. Det var livsfarligt med utländsk mat, så det är ungefär som det var som vi har idag. Det går inte så långt framåt. Frihandlare vill ju då alltså ha mer handel över gränserna. Så det har ju kommit och gått så där, de där frågorna. Men det är ju alldeles uppenbart att det lönar sig att handla med varandra.
ju mer handel vi får över nationsgränserna. Framförallt för ett land som Sverige som är oerhört exportberoende. Mm. Vi måste kunna sälja våra Volvo-lastbilar och allting sånt där. Va? Kullager och sånt där från SKF. Mm. Atlas Copco måste kunna sälja sina produkter, annars kan vi inte skapa något välstånd. Så det är liksom, när vi satt förut och diskuterade det här med omsorg, skola och sånt där, alltså det kan vi inte producera om vi inte kan exportera våra produkter. Det är den bittra verkligheten. För jag tänker på det också, det är många som säger, eller man läser ju också, att ingå frihandelsavtal, till exempel som det är, som är aktuellt där, TTIP, att det även riskerar svenska anställningsvillkor så när man ska konkurrera. Det tror jag är ett typiskt vänsterperspektiv. Mm. Alltså, det drev man ju redan i EU-valet då, att nu äventyrar svenska kollektivavtal den svenska modellen. Sanningen är ju att Marita Ulfskog som pläderade för det här med svenska modellen, om hon åker ner i EU-parlamentet och pratar med sin egen socialistiska grupp så förstår de inte vad hon pratar om. Därför att det är typiskt svenskt perspektiv. Det är så bra i Sverige. Det är typisk etnocentrism. Vi gör det bäst i Sverige. Omvärlden är hotfull och farlig och man ska inte samarbeta med oss. Det är naturligtvis vi själva som bestämmer våra egna anställningsvillkor. Det har det alltid varit. Egentligen så är ju arbetsrätten en del av civilrätten. Man slutar avtal. Det bygger hela den svenska modellen på. Och det kallas kollektivavtal i Sverige, men det är ingenting annat än vanliga civilrättsliga konstruktioner egentligen. Så jag tror inte det påverkar så mycket av omvärlden, om jag ska vara riktigt ärlig. Det tror jag är en vänsterkonstruktion. Men sen tänkte jag det, någonting som Folkpartiet också tycker är ju det här att förstatliga skolan. Mm. Finns det någon anledning till det? Det där är en gammal fråga. Det är ju så här att skolan kommunaliserades i början på 90-talet och det var ett resultat av en socialdemokratisk period när Göran Persson var skolminister, och där följdes ju först av det här med kommunaliseringen, vilket gjorde att man sänkte statusen för lärarna ganska så radikalt, och sen så kom ju då det här ekonomiska stålbadet där Göran Persson tillsammans med Olof Johansson, som var Centerpartiets partiledare, genomförde sådana här oerhört starka neddragningar eller tuffa neddragningar inom skolområdet. Och efter det har väl skolan egentligen aldrig återhämtat sig, kan man säga. Så det var nog inte bara kommunalisering som var problemet, utan det var också det här med åtstramningspolitiken på 90-talet. Då fick vi alla de här problemen med barnfattigdomen var som värst då 1997 och sådär, visar all statistik. Så det fick en massa negativa konsekvenser för den svenska välfärden med de här åtstramningarna. Det är alldeles uppenbart. Och jag tror att det här ska ses som en reaktion på det. Nu är det ju så här att skolans förstatligande låter ju inte speciellt liberalt. Nej. Men poängen är naturligtvis att rent rättsligt ska styras statligt. Mm. Och det innebär då att man ska få en större likvärdighet över landet. Mm. Vilket innebär att man ska få lika bra undervisning överallt, var man än bor. Och vilken ekonomi som kommunen än har. Så det är väl det som är grundtanken. Ja, för som det är nu så har ju skolan har ju varit som en ekonomisk buffert för svagare kommuner. Att man har kunnat... Ja. Har man haft pengar över har man kunnat lägga dem på skolan, och har man haft för lite pengar så har man kunnat ta dem från skolan. Och det är ju inte meningen att det ska spela någon roll för dig som elev i vilken kommun du är född, för vilken undervisning du ska få, utan vi kan liksom inte ha 290 olika skolor i Sverige, utan det måste vara likvärdigt. Och det handlar ju framförallt, det handlar ju inte om de eleverna som alltid klarar sig i skolan. Alltså det finns ju alltid de här duktiga tjejerna och duktiga pojkarna som alltid tar sig igenom skolan, oavsett vilket betygssystem du har, oavsett vilka kurskriterier du har, som alltid klarar sig för att de har bra stöd hemifrån och gott läshuvud och sådana saker. Men likvärdigheten är framförallt viktig för de eleverna som har det tufft i skolan, som kanske inte kommer från en studievan miljö eller som kanske har besvärliga omständigheter med sig hemifrån eller sådana saker. Och för dem är skolan kan ju vara både, det är ju både deras möjlighet alltså i framtiden och så, men det är också deras fristad på många sätt, och då är det ju viktigt att skolan har det ansvaret, att man ger dem stödet, att de har rätt att när du har gått ut lågstadiet så ska du ha rätt att då ska du kunna läsa, skriva och räkna. Och det är ju det som Folkpartiet pratar om med den här läsa, skriva, räkna garantin, att det är din rättighet som barn liksom, att lämna lågstadiet med de förmågorna.
Och därför är statligandet väldigt, väldigt viktigt. Och det kommer man tillbaka till friskolor och fria skolval och sådär. Blir det inte någon risk då att skolorna blir segregerade? Att de som faktiskt, det blir en samling av begåvade elever på en skola medan en annan skola står kvar med problemen. Ska man då ge mycket mer pengar till de skolorna som har mer problem? Men vi kan ta ett exempel här från Växjö, till exempel Katedralskolan, en kommunalskola. Och det är ju då en kommunal, inom kommunen så har de då fått en viss självständighet. Så den är hur populär som helst. Så det beror ju väldigt mycket på lärarna, vilken pedagogik man har. Det gäller ju att försöka bli attraktiv. Och ja, det är egentligen, jag är själv universitetslärare. Jag har själv befunnit mig i den verkligheten de senaste 20 åren. Mm. För jag har fått vara tvungen att dra till oss studenter och konkurrera med andra universitet. Och nu införs det på gymnasiet och grundskolan. Det är lätt, det kan vara ett steg som har pågått 20 år tidigare. Så det är inget sånt där systemskifte som det påstås från oppositionens sida. Och så där, utan de bidrog i hög grad till det fram till 2006, samma sak på hög nivå. Så det är inget nytt på det sättet. Sen kan man diskutera för- och nackdelar. Det som möjligtvis kan vara nackdelar, det är då att precis som du säger, att folk väljer fel. Man kan få negativa konsekvenser av de val man gör. Eller ofta är det ju icke-val. Man väljer ingenting och då får man, hamnar man i en dålig situation. Utan jag tror att man ska uppmuntra alla människor att göra aktiva val. Mm. Och det skulle kommunerna bidra till. Alltså se till att man får ordentlig information. Och det ska också finnas möjlighet att byta skola om att det är nöjd. Och så där. Det tror jag är viktigt. Sen tycker jag, det här tänkte jag säga också, att det är faktiskt lite upprörande att de här riskkapitalbolagen går in i den sektorn, för det tyder också på att det är för mycket pengar att tjäna. Mm. Utan poängen som man hade från början, och detta infördes ju då redan på 90-talet, där var ju grundtanken att lärare som hade fräscha pedagogiska idéer skulle starta friskolor. Och det har ju hänt då i Växjö. Va? Och sen skulle de driva de här pedagogiska idéerna, men sen i nästa steg kom ju de här frifräsarna, alla de här EQT och de här riskkapitalbolagen, och det tyder ju på att det är för mycket pengar att tjäna. Och då måste man reglera verksamhet rejält, och det måste utbildningsdepartementet våga göra. Det håller ju Jan Björklund på med just nu. Så jag tycker han är helt rätt ut. Tycker du? Ja, jag får tacka dig Jimmy och Torgny för att ni kom. Det var jättekul att träffa er. Tack så mycket. Får höra lite mer om Folkpartiet. Så ja, precis. Hoppas att det går bra för i valet då. Får se vad som är. Ja, spännande i höst.